like thing. Smelly, gross, annoying. Only one thing to try and kill you. But they do make great tests. Nope. Okay, där. Ooh. Åh, jag vet denna, tror jag. Den här har jag också kollat av Marcus Nyman. Stamsite. Nej. Men han är bra. Jag sa inte att han är bra. Men alltså, kolla här. Den där ska, eller vi ska ha den, vet du det? Den där, hallå här, turrets och sånt. Där borta men, turrets. Men är det inte här vi ska hoppa, säger Melladoma. Jag vet inte. Det var för länge sedan jag kollade på den. Jag vet i alla fall att man ska springa där. Vänta, vi lägger en sån där. En sån där och... Okej, okay, jag är här borta nu. En sån där. Oh yeah. Spring. Nej, det är... Au. Åh, du hörde. Okej, okay, jag vet. Ska jag sätta... du måste ändra din portal så att jag flyger någonstans där jag vill flyga. Ja, jag fattar det faktiskt. Men var du ska flyga vet jag faktiskt inte. Där. Okej. Nej. Oh my god! Ah! 4 turrets. Vi måste nej, det var 6 stycken med. Är det? Ja. Ja, där är 3 där också. Mm. Ja, jag vet. Där nere kommer där komma en låda. Ja, nu är det en låda. Där. Så, här kan Här. Så, och så ska du ha den när du springer där nere. Oh, vänta lite här nu. Nej, där borta, ja. Du ska springa där. Ja. Med den. Och sen så ska du döda dem med lasern. Hur ska jag hinna det? Det är en fråga. Nej, jag vet. Kolla. Jag har en gul där och sen så en röd där. Så kommer du flyga upp till lasern och så kan du bara... Okej, testa. På precis så dör jag. Ja, den förstörs ju dumme. Aha, men det ser ont. Nej, ja. jag glömde av det här också. Okej. Okay. Oh. Tack för att du klickar på den. Hur ja. Kommer den grej där? Oh snap, klicka igen. Så. Så. Då måste typ lämna den. Jag vet. Kolla. Du måste åka dit. Hallå, vänta. Gå dit. Gå igenom portalen. Au. Och försök ställa dig på kanten. Försök ställa dig på kanten. Eller i alla fall lägga dit den på kanten. Lägg den på kanten någonstans i alla fall. Så att du vet att du kan ta den sen när du åker upp i luften. Okej. Okay. Och så hoppar du i röda portalen igen. Sätter du en gul där. Och så kommer du åka där, sen kommer du åka upp genom den röda. Och okay, ta kan den kolla sen... hur det går. Kolla. Och så tar du den på direkten, tar den på direkten. Och bara... Det gick inte bra. Kolla, så kommer den springas. Det där kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå. Eller du har dödat en sida, då ska du bara döda den andra. Gjorde jag? Oh my god, jag är så pro. Jag siktade inte ens. Oh, wow. Okej, okay, nice. Och så okay. Går vi en sån. Ja. Tar du. Den här är typ 3 avsnitt för Marcus att klara av. Och så sätter du en gul där. Och så ska du försöka göra så igen. Och så riktar du den bara framåt igen. För att nu satte jag den på den andra pelaren där nere. Kan du... Nej, det gick inte. Upp. Oh, shit. Oj, ja. Så. Okej. Gulda spring. Okej.
Tandrik. Ah, jag missade den. Nej! Oh shit, jag träffade den. Vad bra. Oh, jag står här uppe nu. Nu kommer jag behöva dö, tror jag. Nej, det kommer inte. Nej, men vad fan. Så. Gula, röda... Jag fixar det. Så, klicka. Upp! Så. Och så gul där. Jag kan försöka sätta den röda så långt dit som möjligt. Eller vänta, jag vet! Har du hoppat upp? Håll upp, hoppa upp. Så. Nu så. Sätt den i hörna. I ett hörne? Ja, i en hörna där fram. Så, och så. Så, och så. Den grann. Nej, nu åkte den tillbaka. Annars hade det varit smått. Nej. You. Nej. Kom igen. You. Okej. Okay. Nu rallar den tillbaka. Och så den gula där. Fast hur jag ska komma dit sen vet jag inte. Nej, men det får vi se då. Jo, jag vet. Bara för hjälp på en. Det går inte! Nej. Jag vet inte ens hur jag gjorde det första gången. Men hade det varit att du kom till... Du nuddade den röda lasern med boxen och så rökade du tända fyr på en. Och så sprängde den alla andra. Jag vet, men det är konstigt att det överhuvudtaget kom emot lasern. Den här då får du gå framåt lite. Jag får försöka. Okej. Okay. Det jag tar bara så att du kan ta kuben. Okej, okay, det går kumla. Kan du... Du får göra en teleportal, så jag. Teleportal. Hahaha, jag har den nu. Så, och då ska jag sätta... Jävlar. Vet du vad du ska sätta? Det är en där ja, och en där vi så. Ska fly där. Åh jävlar. Fan. Men okej, det är samma. Och så får du sätta den ljusblåa där jag kommer att åka in. Så. Okej. Nej! Det är inte lätt. Nej, helvete. Du skulle låta den vara där. Ja. Okej. Okej, det får jag. Hur där... Kuben, kubsaken. Du måste sätta den vid kubsaken. Vänta, jag fixar den. Så. Tack. Och så fixar du det. Okej. Är du klar? Jag hoppas det. Nej men. Oh, nu vet jag vad dumma vi är. Skit i det, bara åk igen, åk igen. Oh, nice. Yes. Men kolla, jag gjorde sådär nu. Nej, jävlar. Så att ni skulle, så att om, ja, det skulle bara, ja, det skulle varit jättelätt. Okej, vi fixar det där, det fixar vi. Kan du göra så att jag kan komma tillbaka? Wee. Nej, fel ställe. Så, hej då. Ah! Ja, okej, det var kul. Are you testing me? Ja, det är faktiskt ett test. Där, okej, okay, gör så att jag kan komma dit nu. Hallå, du har gjort fel. Nej. Jaha, okej. Okay. Varför? Men vänta, nej, det kommer inte gå. Då måste jag se att Josh kan komma igenom nu. Ja, men det är inte svårt. Du kan sätta en där. Nej, men sätt portal där.
Sätt din portal där så du kommer dit. Sätter jag min där och min där. Så. Klart. Leroy! Det var inte svårt. We are only two tests away from reaching the humans. Are you as excited as I am? Of course. Only one more test after this. I know your cores are reused from calculation machines, built for simple mathematical operations and not for testing. But if we can rescue the humans, I promise you something to add, maybe even subtract. Det kommer bara spruta sånt här överallt. Ja, men du, och så liksom... kommer vi behöva... Men vi kommer behöva spruta här också. Ja, men vi behöver spruta överallt. Inte i sån portal, utan du måste sätta den där uppe. Överallt? Ja. Överallt? Okej, okay, så jag tror inte det var alltså, vill du springa? Ja. Vilka tål springer de ut? Okej, okay, det är den gula jag ska sätta. Ja, det var ju bra liksom. Varför börjar jag inte bara springa så här? Shit, jag flög. Ja, men jag vet. Men vart är det vi ska? Den är Jag vet inte ens vad det är vi ska, men jag vet hur vi ska göra nu. Jag vet vad vi ska göra. Okej, okay, så jag sa att jag kom upp i den. Oops. Den. Okej. Okay. Ja, nu vet jag. Då ska jag rusha fram, okej? Okay? Jag tror inte det. Jag tror inte det är möjligt. Att klicka knappen så snabbt. Oj, men vad fan? Svär inte. Japp. Nej, nej! Du flög du ner också, vet du. Okej, okay, nu är det min tur att göra detta. Nej, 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 nej. Vad heter du? Kolla, jag vet hur du ska göra. Nej, du ska liksom nej, stå på den här orangea. Nej, sen ska du sätta den där. Nej, just, nej, du måste stå på den orangea för du kan inte futa igenom dem. Nej. Jag vet exakt hur man ska göra. Så! Men hallå, du måste ändå stå här för att göra det. Jag vet, men kolla här nu. Kolla här nu, kolla här. Lugn. Lugn. Okej. Okay. Men gå i dem då! En, två, tre, fyra. Okej, hur är jag? Okej. Nej, det är inte bra. Spring och hämta den! Där kommer den! Ja, men... Ah! Du kan bara hoppa ner. Okej, okay, så vi är grymma på detta. Och nu så vet jag inte vad du ska göra med den. Jo, här borta ska du lägga den. Jag vet inte vad det är. Oj. In case you're worried about the humans, don't be. They aren't all monsters. Most of them are simply good test subjects. I believe the ratio of good test subjects to monsters is about a million to one. I entered the security code, but the vault door remains locked. Damn killer! To activate the manual locks on the vault door. Necessary. Nah. Ow. Ah! Wow. Okay. I'm very stutsa. Wow. Ow. Ah, vi stutsa på varann. Okej, okay, jag först. Hallå, du ska in där. Ja, självklart. Försök bara få upp en liten... Nej. Oh wow. Så fint. Nej! Du ramlade dug.
Okej, det funkar inte. Oh. Sorry. Oh, man kan bara hoppa över. Okej, bra. Okej, så där. Där, och så klick på knappen. Press the button, så här. När man då vet, YOLO. Och så, du ska sätta en portal där. Och en portal där. Eller, och där. Först den längst ner. Först den längst ner. Ja. Längst ner. Jaha, skit i det. Det är längst ner. Nej. Och en längst upp. Nej, nu är Emil. Nej. Okej, så, och så bara hoppa. Oj, nej! Jo. Nej. Jo. Men där ska jag kolla på dem här. Okej, det var inget. Typ. Okej, nu så. Det här var sista testet, väl? Nej, det här är bara början av sista testet. Nej, det gick inte bra. Nej! Jag ramlar ner, du med. Jag vet vad vi ska göra. Stop doing that. Det var inte en mening att vi skulle på något sätt kunna fejla på detta, tror jag inte. Så. Sen har vi med mig att göra. Men... Okej, vi måste ha ett ställe att droppa ner för. Det är det ställe som man kan droppa ner för långt. Ja. Till en portal. Nej. Ja, där nere är någonting. Ja, men vi kan inte droppa ner dit liksom. Nej. Jo, det kan vi. Nope. Kom igenom mina portaler. Kom igenom mina portaler. Ja, men du din... vänta här nu. Men kan du komma hit här på den här sidan? Emil. Gå igenom min röda portal. Ja. Jag bakar nu. Sen så sätter du en portal där nere. Nej, inte där. Utan där nere. Så. Jag vann. Au. Jag slår i huvudet. Oh my god. Fan vad mörkt. Jag vill också gå in till dig. Hej. Så. Nej. Jag tror att vi var på fel sida. Vänta, jag kanske ska vara... För jag kunde inte gå dit. Men då vägrades öppnas. Eller har du någon knapp inne hos dig? Ja, jag har sån här vätska. Ja, men har du någon knapp bara? Alltså ute till att inte leder till växten. Okej, då går jag in till dig. Oh yeah. Så jag tror man måste... Eller vi ska uppåt dit. Vänta, jag tror jag vet med. Så, och så. Det var fel. Det finns ingen ställe man kan sätta en portal där uppe. Jag vet inte. Oh, yeah! Oh wow, the pro. Det här är den svåraste. Nej. Sluta nu.
Jag vet inte hur man... Alltså, vi behöver portalgel. Om du vet vad det är. Okej, vad är det du vill ha? Eller vad är det portal. Du vill ha? Det är en vit gelé. Och den gelén gör så att när man sprutar det på någonstans så gör den så att man kan sätta portaler där. Jag är inte, om jag hade haft en sån... Jag är inte dum! Jo, det är du. Nej, jag vet vad det här är för spel. Men om alltså, satt, om vi hade satt en sån här så hade vi kunnat använda den där uppe till där och så sätta den där och så. Där. Ja. Har vi en sån då? Nej. Men det är mer om man ska kunna komma upp där. Okej. Okay. Och det gör man genom det hud på något sätt. Ja. Nej, men du vet. YOLO. Skärp dig. Åh, där man är. Ha. Pro. Alltså jag kommer, de kommer bli sur. Fuck you. Nope. Vad? Du blickstar när du springer runt och slår hela tiden av. Alltså jag fattar inte hur vi ska ta oss upp dit. Kolla, det finns pilar här. Nej. Jag vet, men hallå, vi behöver bouncing gel hit. Okej, och var finns det? Whoop. Oh my god, där flög jag långt. Hallå, bouncing gel finns exakt där uppe. Mm. Så det vi vill är att komma dit. Mm. Vad var det knappen då? Va? Vad är knappen för det? Ja, det är nog den som är någonstans. Dit in behövde jag en knapp. Oh, det är den som är där uppe då, eller? Ja. Hallå, vi bör först komma dit. Och sen så komma dit. Hur kommer vi dit? Jag vet inte. Hoppa på ditt huvud. Va? Kolla här så står det. Hoppade på ditt huvud. Men borde inte... Om du hoppar här, Eller de här? Mm, spring bara där. Åh! Oh! Så nära, om du bara hade satt en lite närmare, typ. Okej. Där. Så, spring. Nej, helvete! Ja, men... Fortsätt. Men... Sätt dig så nära du bara kan. Okay. Och så vill jag helst att den ska sitta rakt så. Okej. För att annars hamnar man på sidan. Nej. Okej, jag får testa. Ja. Okej, sätt in appen. Eller inte, jag vill ha den där. Det där kommer inte funka. Oh, nu vet jag vad man kan göra. Okej, gör så igen. Gör samma sak. Se till när du har fart. Ja, okej, gör det. Oh, jävlar! Så gör man. Okej. Okay. Nu ska vi dit. Kub. Kom hit!
Oh. Hallå, Emil. Kom. Ja. Kom över. Kom över. Vi kommer över om lite sen. Nej, det behöver inte. Okej, så jag har kuben. Okej, kom över där. Kom över där. Från där bakom dig. Bakom där, bakom dig. Bakom dig! Så! Hoppa ner där, du ska hoppa ner där. Nej. Fan! Va? Ordensling! Okej, okay, så nu behöver vi... komma till något annat ställe. Men vänta, man kanske egentligen ska hoppa ner här eftersom... Oh! Du hoppar ner? Jag tror inte man skulle hoppa ner. Okej, okay, så... jag tror att vi kommer behöva... vänta lite här nu. Jävlar! Nej, Sverige. Sätta på något, så jag kommer upp till det. Så är det snäll. Där. Du behöver inte göra någonting. För du hade redan satt där. Du kommer upp. Hallå, dit! Oh. Dit! Oh, här är Lars här. Hoppa. Hopp. Hoppa. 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 Så, lite. Och vad ska vi göra här nu? Oh my god, ja, det är stort hål här. Jag vet, hallå, ge den till mig, ge den till mig. Ge den till mig. Akta dig för Larsarna. Ah, de är inte sönder. Ah! Jag är nästan dog. Så. Ah! Eller nu är det någonting. Som händer. Vänd. Va? Gör den andra. Gör sånt som du precis gjorde. Nej, inte så. Inte så. Så ja. Håll kvar nu. Nej, inte så. Inte så heller. Det är en till som behöver släppas. Nej, inte den. Det är en till. Nej, inte den. Nej, aj. Jag tror att jag måste blocka alla samtidigt. Nej, det behöver du inte. Nu är det av. Så, nu är det tvåan som behöver. Tvåan. Så. Och trean. Oh, håll kvar den där nu. Håll kvar den, nej, åh. Oh. Så kolla här. Det är två stycken som ska dra i dessa levers här nu. Så att vi kommer behöva mer. Ingen aning. Men där kan du sätta portaler där. Nej. Jag vet exakt vad jag ska göra. Jag märkte det här precis. Mm-hmm. Där, jag lägger den. Så nu måste jag skynda mig. Nej, helvete. För den kan glida sig själv. Ja, ah, just det. Ah. Nej, den åkte ner i hålet. Ja, ah, det var inte bra. Fan. Så skulle inte ut. Nu är jag fast här. Okej, så är det. Okej, vi behöver en ny. Hur fick vi en ny? Här,